Den här rackaren Okej, jag orkar ser inte, den dig. har kört för mycket idag. Serva vagnarna. Kommer du stanna i korvet? Eller kommer du blåsa förbi? Din sista vagn Jag kan stanna där om du vill. Din sista vagn är derailad. Vad är det? Han har sö. Jag kommer dra till Rittola och se ditt jävla mountain-tåg. Hanasoja och hans sista vagn var derailad. Jag ska deffa mig så att jag kan filma snyggt. Okej. Men nu måste jag gå. Right back. Nu måste jag gå om jag vill få någon C14. Hej då! Hej då! Hej då! Hej då!